see both sides like Chanel. Själva videon, när man idén och allt är klart, går väl, alltså det kan ta en kvart skulle jag säga. Som en kvart typ. Om det är typ en video när det kommer till kläder kan det ta typ 30 minuter om man ska byta om och ha sig.